Hej, hello! Okej, nu är det en ny dag, men vi fortsätter vlogga ändå. Och vi ska på kommunen, båda två, till sociala och snacka om alla dessa orosanmälningar. Jag har inte sovit mycket faktiskt, för att vi hade igång en patron igår ett tag. Och då fick vi äntligen lite syre, kändes det som. Sen slog jag igång den. Du gav pelletsbrännan? Ja, då fick jag jättesvår astma på en gång, liksom att man fick väl en chock. Röken var... typ, jag måste typ elda med pellets för det är det billigaste. Ja, nu känner jag det här mycket, jag tänkte varför det har inte ens bra luft här längre. Nej, exakt. Det är därför nu är man svullen i ögonen igen och man hörs som en kråka. Så det är lite sjukt det där tycker jag. Vi ansökte ju om bostadsanpassning att vi istället skulle få fjärrvärme ju. Men de sa ju nej. Då kan man ju överklaga. Men då hörde jag idag att det är totalt lönlöst att överklaga. Har kommunen fått för sig att nej, ni ska inte ha, utan ni kan använda dyrare alternativ istället. Då vis de inte hjälpa. Men vi ska på kommunen, jag tycker bara det är fett onödigt, för jag vet ju själv att det inte är något så här problem eller att jag inte mår dåligt här hemma. Då är det bara fett jobbigt att man måste gå dit och förklara sånt här för folk. Fast det är ju ett problem hemma, du kan inte andas här hemma. Ja, men jag mår inte dåligt så, alltså här hemma. Nej, men nu är det så här att du har en fattig usel mor som inte har ett jobb och då kan inte jag ta hand om dig rätt. Du tar hand om mig, jag lever ju bra. Har jag tillräckligt med pengar för att du ska få det du vill ha? Säg en sak jag vill ha. Bra luft. Ja, nu gick hon inte för att hon var sur. Hon gick för att mikron pep. Hon ska bära lunch till morfar. Isse har också blivit antagen till habiliteringen. Juhu! Liksom. Men den är ju i Lycksele och det är fett långt. Vi ska få taxi dit, sa de. Det här är någonting vi verkligen måste göra. Och då tänkte ju jag så här, hon ska ju rankas för skoliosen också. Why not försöka smälta in det på samma dag liksom? Det är ju också lyx, eller? Vi fick pengar från en tittare som sa att vi skulle lägga det specifikt på Hållgångkanalen till en kamera. Så då köpte vi en kamera, fast det gick inte så bra. Nej, det kan man väl inte påstå. Vi la ut en annons på CityWord. Att vi ville köpa en till Canon Legre Mini för att vi tyckte den var bra, men de är fett svåra att få tag på. Mm. Sen kontaktades vi av en tjej och hon skickade foton på kameran och sa att hennes dotter hade tröttnat på kameran så att vi kunde få köpa den. Ja, så vi betalade ju då och så skulle vi få kolla i det. Hon skulle springa och posta på en gång, men så fort vi hade betalat så bytte den användaren namn till ett mansnamn och blockade oss och försvann. Och vi har inte fått vår kamera. Men vi förlorade pengarna. Mm. Så nu kan vi inte köpa någon ny kamera och den där tittaren som gav pengarna blev ju fett ledsen. Ja, och pengarna var helt ingenting. Nej, alltså, de bara försvann. Vi får ju inte igen dem. Och vi polisanmälde naturligtvis och de bara va? Vi sitter ju ens inleda en förundersökning. Det här är ju bara tjafs liksom. Så det var ju kul. Not. Så vi blev lurade. Ja, exakt. Losers! Nej, men det hade kunnat hända vem som helst. Nej, jag tror inte det. De flesta är rätt så försiktiga. Men jag var försiktig. Jag var lite misstänksam där ett tag. Men det var så bra argument när säljaren kom hela tiden. Så de var väl van liksom. Mm. Mm. Jag säkert gjort det många gånger. Jag skulle tro det. För sen tror jag försökte sätta dit oss också. Kan jag inte prata. Jag tror hon försökte sätta dit oss också, för hon sa så här att jag har en kompis som vill föra över pengar till er och sen kan ni köpa PaySafe card till mig för de pengarna, för tydligen hade inte hon Swish själv, bara den kompisen. Och jag bara, vänta nu, det där hörs lite fel. Och nu fattar jag ju att det var ju så att hon säkert hade lurat någon annan. Jag ska vända maten i ugnen, för vi har ingen sån skiva som snurrar som vi får göra det själv. Så då hade ju jag stått där typ som brottsling, för då hade man kunnat spåra vart de pengarna tog vägen och då var ju det till lilla mig liksom. Så det var ju tur att jag inte gick med på det. Nej, men jag tror jag gör mig i ordning och går till kommunen. Just det, det är ju typ snart. Jättesnart, så jag måste typ springa. Ja, sen ska jag dit, ska gå dit precis efter dig. Det kanske händer att du går över tiden eller under tiden, ska jag ändå dit precis efter dig. Du har tid där, en tid. Då ska du se till att vara där den tiden. Jo, men de kanske pratar med dig. Då får du vänta där ute i väntrummet. Det är så det funkar. För kanske jag hinner hem före liksom. Nu vill jag bara förklargöra vad det heter. Att om du kom hem, visst är den där dörren längst in. Inte stora porten utan längst in. Precis. Ja. Man kan gå igenom stora porten och sen gå igenom hela huset. Men det är fett skämmigt. För då måste man gå förbi lunchrummet och allt. Nej, det är jättecringe. I know. Så det behöver du inte göra. Ja, bra. Göra.
Ska man gå in där eller ska jag stå där utanför och vänta? Det går inte att gå in till socialkontoret för den där är låst. Så är den låst där, då går du inte in. Utan du går och ställer dig där innanför portarna bara. Inte stora huvudingången utan den ja, där du säger. Där. Sen står du där och väntar tills någon kommer och öppnar de här låsta dörren och säger, nu kommer du in. Ja. Jo, nu vet jag. Jag var så. Bara, ja, precis. Ja. Mm. By the way, hör nordsvenskarna på SSO? Nordsvenskarna. De ser kiss. Nadia ut. De kniper ihop bakbenen och stultar på så små Bichon frisé-hundar. De är jättesöta. Men nu måste jag göra mig i ordning. Nu är det inte längre kvar. Förlåt, jag ser som skit men alltså jag är fett trött. Och alltså mitt hår är typ jättesmutsigt eller någonting. Jag vet inte. Men alltså nu ska jag snart dit. Eller snart, typ 40 minuter kvar. Men ändå, jag är jättenervös. Alltså, jag hatar att gå på kommun. För att alltså... Det är bara fett jobbigt. Och sen när man själv vet liksom allting. Alltså man vet att saker inte är fel. Då är det bara jobbigt att måste förklara sig. Och slösa sin tid på någonting som man vet ändå är. Okej, okay, typ vad man ska säga. Så det är bara fett jobbigt. Men ja. Det går nog bra ändå tror jag. Förutom att det är fett jobbigt. Hej! Det är konstigt ljus. Ja. What? Du är alldeles blå. Det är blått. Vad har du hänt på för vit balans nu? Sådär. Nu har vi båda varit på kommunen. Och jag städar, ser du det? Jag vet, jag ser det. Ja, jag fick som värsta grejen. Jag bara, okej, du är inte hemma tänkte jag. Så då har jag tid att göra saker. Så jag har städat lite. Det är fortfarande saker här, men det är mycket mindre. Det var typ såhär. Men titta här liksom. Ja, men liksom här. Man kunde inte gå här förut. I know. Så det var duktigt. Aha. Varför filmar du fötterna? Ska vi bära en liten kartong i källaren, då får jag hjälpa med det. Sen går vi till kittekattorna. Ja. Och så. Då bär vi kartonger. Du kanske borde rulla ihop den där. Nej. Nej, men jag tänker att du får inte bara lägga någonstans. Här är en kartong. Rulla ihop den och här är typ den här. Sådär, kolla. Okej, vad snyggt och prydligt alltså. Jag städar lite i köket också. Alltså, det är så mycket skräp så det är intressant. Plus att jag då tappar allt, ser ni det? Så det blir ännu mer skräp. Och man bara, nej, lägg av, sluta ramla ner. Det är så mycket skrot. Alltså, det är mat kvar från Nynäs som är fullt med skorvar i. För vi hade ju insektsinfestation, vad heter det? Inversion. Inventarie, invention. Nej, jag kan inte såna svåra ord tydligen. Jag fattar inte varför vi hade kvar dem. Jo, faktiskt, jag vet. För det är så här, när man inte har värst mycket pengar så tänker man kanske kommer att behöva en vacker dag. Så jag vågar inte kasta, för jag kan använda de korn där det inte skorvar. Så tänkte jag. Men på riktigt, nu har de väl härsnat vid det här laget, för ingen har velat använda det. För det är inte fräscht när du flyter omkring skorvar i blåbärssoppan. Så nu kastar jag en massa skit för sopbilen kommer idag. Så på riktigt såg du soptunnan? Alltså den är knökfull. Den är på väg att tippa där ute. Ja, ja. Nej, men alltså jag hatar att städa. Det är så kul. Det blir så fräscht. Det blir så fint. Man känner sig nöjd. Och så sen bara är all ork totalt slut. Man får huvudvärk av att städa. Okej, jag röjer upp det där. Sen när vi kommer från katterna. Skulle just gå, men jag upptäckte att jag har ju smalk på kameran. Ta med såna grejer från Synsam. Ja. Jag ska rengöra tittarna, de är snoriga. Men seriöst, alltså jag tappar allt. Jämt. Fiendemotorik och mig är inte det bästa kombinationen. Okej, blunda nu. Det är som att de blundar. Nej. Jag får skylla er själv om ni far i ögonen. Det här är kemikalier så du kan slida. Så, är ni rena nu? Nej, det enda är Helsingborg så är det han kvar. Och det är i Skåne. Ja, en snorkråka till. Så, nu är alla rena och fina. Nu går vi, men kolla på riktigt. Nej, nu visar jag dig. Jag ska visa soptunnan. Hoppas den inte tippar. Den är proppfull. I know. Är du exakt sådär? Det är som den värsta slänten där nere. Det är därför soptunnan
släntar, lutar. Har fått någon post än då? Osäker. Jo, det har vi. Men det är inte riktiga posten? Jo, det här är riktiga posten. Jaha. Två paket. Det får vi kolla sen. Ska jag hålla i det där eller? Jag håller. Dörrar och kyla är inte bra. Nej. Ör i stoppningspaus. Men den här bajsdörren går inte upp. Okej, så. Oj då. Oj, jag måste tömma kattlådan tror jag. Känner du? Ja, fy. Kattlådedags. Fast du tömde ju förra gången jag var hit. Vet, men... Har de haft renskita? Det tror jag inte vill se. Det ligger en liten korv där, men alltså det är inte den som kan sticka ut till ett hus, eller kanske? Jag älskar att ta som missan, men katter generellt... Nej, alltså. Jag älskar... Alltså, jag är en hundmänniska alla dagar i veckan. Jag älskar hundar av hela mitt hjärta. Sådär. Nu går vi upp och kollar kattlådan där uppe. Här hade ju heller inte någonting upp. Så va? Men hallå! Va? Hej! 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 Hallå! Det är det här? Ja! Vi har dragit in så mycket skräp! Nice! Hittar du toppkällan? Ja, jag tror det. Jag vet inte. Så, nu är vi klara. Ja, nu är katterna mätta och nöjda. Och det är rent på golven. Det är fett kallt. Fast ja. Ändå mildare nu. Det var minus det var 19 var det. Ja. Ja. Och minus 29 i morse när jag vaknade. Alltså man har ju bott här för länge om man tycker att minus 18 är varmt. Ja, eller hur? Jag känner nästan likadant. För ja. I minus var vi mer som, nej, minus 3, vi kommer att frysa till en yta. Ja, men man vänjer sig vid sina situationer. Ja, så är det ofta. Just det, kom ihåg. Det var ju något i brevlådan. Mm. Ska vi kolla? Ja. Gör vi det. Är det så? Ja. Det är så konstigt en brev då. Man får alltid känna för man ser på riktigt inte vad det är i. Om det är något i. Det här tycker jag är fett charmigt. Du skulle gå ut med soporna i morse, kom du ihåg det? Med fopparna? Ja. Ja. Du hade gått i källaren med dem innan, det garanterar jag. Du borde laga dina skor. I know, men jag är för fett lat. Men vi ska öppna paket och skynda dig nu. Är du klar? Ja, men då öppnar vi dem nu. Oj, vad sött. Okej, den här personen ville inte att vi skulle visa brevet, men jag tror vi kan visa vad vi fick i alla fall. Det här vet jag inte riktigt vad det är. Och det är toalett. Det är typ parfym. Är det? Ja. Och såna här. Vad gott det luktar. Den är inte stark ens. Clear slime. Slime? Det står det. Och en jättesöt klämma. Men nu så söt. Kolla. Och känn. Vad roligt. Testa. Åh, vad äckligt. Nej, nice. Jag vet, det har alltid varit slime fantastiskt. Ja, jag hate slime. Nu kommer du att vara jätteglad ett långt tag framöver. Hur gör man såna här? I don't know. Tack till dig som skickade det där. Nu blev du glad. Ja, nu kommer jag kunna bli avstressad. Ja, vad är det där? Det är något jag beställde för 14 kronor från AliExpress. En bordsduk. En kudde. En kudde? Ja, du stoppade en kudde här. Med julkod. Fast det ser inte skönt ut alls dock. Nej, men en pryd, en grej. Ja, man kan 14 se. Spänn, kom igen, det var det väl värt. Det är typ som i Star Stable-kudde. Ja. Ja. Ja, men bra! Nice, då har man en YouTube-kudde typ. Exakt. Man kan ha som bakgrund någon gång kanske. Det var det jag tänkte. Ja. 14 kronor, en bakgrund. Ja. Okej, som ni vet så har vi kommit med båda två. Det gick bra för mig. Jag var lite nervös så jag bara hatar att prata med folk. Men... det gick bra, de bara frågade lite om så här, skolan,
vad jag skulle kunna tänka mig för att det ska gå bättre i skolan. För som ni vet så just nu går jag inte i skolan för att jag orkar inte. Jag är jättetrött och mår dåligt. Så liksom, jag tog upp lite förslag på hur jag skulle kunna må bättre och liksom orka med det bättre. Det var typ det vi pratade om idag. De har ju startat en utredning så jag kommer gå på mer möten. Så jag kommer att säga mer, liksom uppdatera hur det går och sånt där. Februari. Alltså det går lite för fort. Alltså det är lite läskigt liksom. Det är snart, alltså det är typ vår snart liksom. Det är... Alltså jag fattar bara inte. Vad händer med tiden? Det känns som att det var nyss nyår. Och nu är det redan februari igen. Alltså tiden går så fort. Det är läskigt. Det här är ingenting med kommunen eller någonting att göra. Men alltså, ni vet att jag brukar ha problem med att jag knäcker mina fingrar så här, ja ni vet. Jag måste på riktigt sluta med det nu. För att nu börjar mina fingrar göra fett ont. Alltså här i veckan. Jag har typ gjort det varje dag typ i 2 år. Alltså jag försöker sluta. Alltså, det är så skönt för fingrarna att bara knäcka dem liksom. Alltså jag måste sluta för det börjar göra fett ont. Och jag är jätteorolig att jag ska få någonting. Men jag får sluta vara så paranoid. Och bara försöka sluta istället. Ja, har någon tips hur man kan sluta med sånt där? För alltså, det är inte bra för fingrarna. Vi typ glömde bort vloggen. Men... Hårstrar i munnen. Jag ska duscha nu. Nej just det, om jag tar med kameran på i toan så kommer det bli så imma på den. Jag kommer tillbaka alldeles strax. Nu är jag klar, okej. Jag vet inte, min borste har försvunnit. Oj, ser ni vad kort mitt hår ser ut? Nej, man bara rock. Nej men, ja okej. Jag är klar, jag vet inte vad jag ska göra nu så att jag kommer tillbaka till någonting att säga. Jag var tvungen att duscha bara. Och jag måste säga en sak. Det är jättemånga som har börjat fråga oss om shoutouts, att vi ska ge dem shoutouts och sånt där. Vi vet inte riktigt hur vi ska göra med det för att det är jättemånga som frågar oss. Och vi kan liksom inte ge alla en shoutout som frågar för det skulle bli jätteorättvist och sånt där. Och vi vet liksom inte liksom hur vi ska göra riktigt med shoutouts för att när vi fick shoutouts från folk då hade vi redan byggt upp en ganska stabil kanal. Många videos, vi hade ändå typ så här 600 prenumeranter redan. Och då är det lättare att de shoutouts prenumeranterna stannar eftersom att man har en typ säker bas eller om ni förstår vad jag menar. Det är många som frågar som shoutout som har liksom typ så här en prenumerant och typ inga videos. Och då känner man lite, vill de ha shoutout för att de vill hålla på med YouTube eller vill de ha shoutout bara för att få en shoutout, förstår ni? Vi har till exempel gett Edvin K en shoutout. Det är ett exempel för vi tyckte hans kanal var jättebra och hade potential och han hade varit snäll mot oss och gett oss många shoutouts och vi tror faktiskt att om han fortsätter kan han bli bra liksom, eller så stor en dag liksom. Han är jättebra, han har bra videos och sånt där och han redigerar bra. Så därför gav vi honom en shoutout. Men liksom, alla blir jättesura när inte vi ger dem en shoutout. Och liksom, är det bättre att vi inte ger någon en shoutout då för att... Ja, ni förstår. Men ni förstår, en shoutout kanske inte ger någonting. Det beror liksom som sagt på hur många prenumeranter man redan har och om man har videos. Och vilken kvalitet man har på sina videos. Så hur ska vi göra med shoutouts? Ska vi ha veckans shoutout? Ska vi ge folk shoutouts då och då? Eller ska vi bara ge dem vi tycker det är bra? Eller ska vi inte ge någon för att det ska bli rättvist? Hur tycker ni? Hoppas ni förstod vad jag menar. Jag skulle bara säga det. Nu är vi ute på vår kvällspromenad. Pust, flås, flämt och stön. Jag halkade ihjäl mig typ där borta. Det kom 4 bilar och typ som bara snäfte förbi mig. Och jag bara och ramlade omkull. Jag kunde ha blivit mos. Men det blev jag inte. Vi måste visa en sak. Alltså kolla på det här. Traktorn eller något har plogat här så det blev en stor isberg typ. Exakt, det är något som bara... Exakt. Och det är stenhårt. Värsta väggen. Mountain. Det är typ som ett berg alltså. Det är inte så snöhög längre. Nej. Det är värsta berget. Alltså hade man varit bergsklättrad där man bara kunde hackas upp och klättra. Fett kul att stå där uppe och sitta där och bara chilla. I know. Men hur tar du dig ner då liksom? Du kan ju gå upp där kanske. Jag. Ska jag testa då? Ja, okej. Okej, filma då. Men nu gör du ju sådär igen. Du filmar inte själv. Jättebra vloggare du är liksom. Men, vänta då. Hej, så jäkla makt, okej? Jag tror att den kommer upp på något sätt, kanske.
Men hur ska du ta dig ner sen? Det är det jag är. Samma väg som jag kom ut. Jaha. Om ni tänker om jag kommer under. Under? Men alltså jag faller under snön. Det är nog rätt omöjligt. Det är väldigt, väldigt kompakt. Det känns inte så jättekompakt om jag ska vara helt... Nej, inte högst upp, men där uppe tror jag det är väldigt kompakt. You are crazy! Nej! Jag är savage! Men... Nej men fy! Nej, jag vågar inte! Jag känner väl att man typ så här höjdrädd. Nej, över, nej, över, nej, över, nej! Över. Vi ses i nästa video. Glöm inte att vara snälla. Så hörs vi. Goodbye.